Hej hej! Nu ska jag visa hur man gör en egen ögonskuggsprimer. Så om du vill se det så får du gärna fortsätta att kolla. Det första man behöver är ett body butter som inte är parfymerat eller en tjock kräm. Sen behöver man en foundation och det spelar absolut ingen roll vilken man har. Sen så behöver man en flytande concealer. En liten burk att lägga primern i. En plastsked eller något annat att gröpa ur med. Och en tandpetare. Först ska man ta av locket på burken. Sen så tar jag min foundation och pumpar ut lite mindre än 3 pumpar. Sen så tar jag min concealer och försöker få ut den. Och eftersom det inte är någon pump så är det lite svårt, men jag försökte i alla fall. Sen så ska man ta sin kräm eller sitt body butter. Och använda en sked då och gröpa ur den och lägga i burken. Sen så ska man ta tandpetaren och bara blanda jättemycket. Man får ha lite tålamod till det här, men det gick bra till slut. Och nu är faktiskt primern klar. Så nu ska jag bara visa hur det ser ut utan primer och med primer. På höger sida är det utan primer och på vänster sida är det med primer. Så det blir ganska stor skillnad. Så jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. I så fall kan ni gilla, så blir jag jätteglad. Och så hörs vi. Hej då!